Yes, vi fick tecken om att vi får sätta igång här då, så jag får väl börja på med att önska er alla, både ni som är på plats här live i dramasalen vid Stadsbiblioteket i Vasa och ni som sitter och följer oss via streamen då, hemma via era datorer. Jag önskar er alla välkomna till den här dagens första session i vetenskapskarnevalen här då i Vasa. Temat för den här första halvtimmen så det ska handla om då massmedier och online-diskussioner, alltså diskussionsklimatet då på massmediers webbplatser, sociala medier och liknande och eventuellt lite utmaningar kopplat till det här diskussionsklimatet som vi har idag då. Så om en liten stund så återkommer vi till det, men först av allt så vill jag väl berätta lite om vilka vi är som sitter här. Ofint nog så tror jag börjar med mig själv. Jag är alltså Claes Backholm då, som till vardags är forskare på Åbo Akademi i Vasa på statskunskapen med medier och kommunikation. Jag leder också ett forskningsprojekt som för enkelhetens skull vi använder kortnamnet här. Dem Dialog heter det här forskningsprojektet och det är egentligen därför som vi är här idag, för att prata om lite resultat och lite grejer som vi har sett då inom ramen för det här forskningsprojektet. Så att Claes Backholm heter jag, och sen har vi också med en annan forskare från Dem Dialog-projektet då, Heini Ruohonen, välkommen. Tack. Och som tredje part då, i tillägg till Heini, så har vi en representant för en av våra samarbetspartner i det här projektet då, Ulrika Lövdahl från Svenska Yle i Österbotten. Välkommen till dig också. Tack. Och du är alltså, nu ska vi se om jag får titeln rätt här, chef för nyheter och aktualiteter då på Yle i Österbotten. Visst stämmer det? Ja, det stämmer, ja. Tack. Så jag inte har fått det där fel då. Yes, ska se om jag får det här med sliden att funka. Så där, det var den där första sliden där. Jag tänkte att innan vi går in på de här utmaningarna och det som kanske är det här kärnan i projektet som vi ser på då i Dem Dialog, så får jag väl berätta lite kort om själva projektet också, så att ni vet vad det hela handlar om. Det är ett fyraårigt projekt som vi har då på Åbo Akademi, och där vi har som huvudtema som sagt att se både på de utmaningar som journalister och mediebolag tycker sig uppleva med det här diskussionsklimatet idag och den här publiken, hur den deltar, kanske lite det här hetska debattklimatet som det kan vara ibland på de här webbsajter och på sociala medier. Så att nu till en början i det här Dem Dialog-projektet så försöker vi alltså kartlägga då, de utmaningar som man ser kopplat till det här idag. Och sen då så om några år så kommer vi att mera kanske börja blicka framåt och samarbeta med en del olika sådana här medieparter, bland annat då Svenska Yle, och fundera vidare på att hur kan man utveckla bättre strategier för att få till stånd ett kanske lite mera, ska vi kalla det med ett fint ord, demokratiskt, vettigt diskussionsklimat då i de här sociala medierna och online. Så det är väl det här huvudtemat med projektet då. Så ska jag väl passa på också att säga att just nu så är vi sponsrade i huvudsak av Högskolestiftelsen i Österbotten, så vi tackar ju dem för det också. Det är det som möjliggör att vi kan jobba med det här projektet just nu. Så det är lite som så här inledande ord, och snart ska jag släppa in er också i diskussionen här, men jag tänkte också att jag kanske säger några såna här allmänna ord om det här diskussionsklimatet, och det här är kanske sånt som många av er redan känner till och så där, men det tål väl att påpekas. Vad vi ser både i vårt projekt, där vi nu som bäst utför en del intervjuer med både strategiansvariga och journalister då på mediebolag, vad vi ser både i vårt projekt och vad vi förstås vet från tidigare då, forskningen från tidigare, är ju det att mediebolagen förstås har en hel del strategier och klara principer för vad man väljer att publicera online, främst på sina webbsidor, men också via olika typer av sociala mediekanaler. Och förstås har strategier för vilka såna här sociala medier man väljer att överhuvudtaget delta i och vara med på.
Vanligast är väl nog ännu idag Facebook och Instagram som man rör sig kring. Twitter till en viss del, TikTok inte så hemskt mycket, och så vet man ju aldrig vad som kommer att komma som nästa socialt medium. Men att man har strategier och funderar förstås kontinuerligt på hur man utvecklar de här strategierna för var man ska delta och på vilket sätt man deltar. Och sen i tillägg till det förstås så finns också såna här strategier kopplade till i vilken grad man tycker att publiken får delta. Läsarna, tittarna, lyssnarna, då beroende på vilket mediebolag man representerar. I vilken grad de får delta, svara på delta i diskussionstrådar, på webbsidor eller då vara med online på sociala medier och sånt. Så att det finns en del strategier och det är kanske där som vi börjar komma in på de där mera intressanta sakerna då med utmaningar och sånt. Och som tredje bit så får man ju också nämna det här att mediebolagen har lite varierande strategier för hur man sköter det här med hur man följer med vad publiken säger då på ens diskussionstrådar och liknande. Vissa mediebolag väljer att köta det här själva. Egna journalister och egna anställda sitter och modererar, som det brukar kallas då, diskussionsinnehållet. Medan andra mediebolag så väljer att till exempel köpa in det här som en köptjänst som någon utanför huset då sköter om åt en. Så det där lite som en sån här mer allmän bakgrund innan vi går in på det här preliminära resultatet från Demdialog och egentligen nu då så innan vi går in på det också så tänkte jag passa på ni på Svenska Yle då här i Österbotten. Nu pratar jag ju ganska långt så här om hur man gör i allmänhet, och mediebolag har lite varierande strategier för det här med hur man modererar, hur man följer diskussionstrådar och sånt. Men Ulrika, några korta ord om det där så här inledningsvis. Hur gör ni? Hur gör ni på Svenska Yle här i Österbotten kring de här sakerna? Ja, både Svenska Yle och Yle Österbotten då, så vi har en förhandsmoderering av våra kommentarer, vilket alltså betyder att vi granskar kommentarerna som kommer in och så publicerar vi det som då följer vår kommentarspolicy, och sen är det vissa som förkastas. Och vi har alltså då en kommentarspolicy som betyder att vi har vissa regler man ska följa. Och det innebär då att man ska hålla god ton, man ska visa respekt för andra människor och också att man ska hålla sig till sak, vilket inte alltid kanske är självklart. Och sen har vi också, sedan april 2018, så måste man för att kunna kommentera på Svenska Yles artiklar så behöver man ha ett Yle-konto. Och man får vara anonym, men man måste ha det här kontot för att få kommentera. Så. Men sen finns vi också då på sociala medier, som du sa, och där har vi ju inte möjlighet att ha en förhandsmoderering, utan där är det ju så då att vi modererar i efterskott. Att det går inte att stänga kommentarsfältet och det går ju inte att moderera artiklarna i förväg. Så där får vi hålla liksom koll och städa upp om det kommer saker som då inte ska publiceras. Om det kommer osakliga kommentarer till exempel. Och det där med sociala medier, så det vet vi alla. Det är en sak om någon kommenterar på de nyheter man publicerar på sitt eget konto på till exempel Facebook eller Instagram och sådana saker. Sen har man ju ännu mindre kontroll som mediebolag, antar jag, när det gäller material som får sitt eget liv och sprids bland användare. Det har ni väl ingen koll på överhuvudtaget? Nej, det är ju bara våra egna plattformar, alltså våra egna sociala medierkonton och vår egen webbsida eller våra egna webbsidor. Det är där vi kan kontrollera. Annars har vi ju ingen, kan vi inte påverka. Och bekant så där från för vår del också i Demdialog-projektet så har ju det här varit också just de här utmaningarna där de flesta nog har pratat om det där att man tycker att man har åtminstone till en viss del kontroll när det gäller de egna sajterna online och också till en viss del då kontorna som man har på sociala medier. Men sen är ju problematiken också delvis det där att när det halkar över till sånt som får eget liv på annat håll, så att det har ju nog de flesta också berättat om när vi har gjort intervjuer då med då journalister och som sagt mera ansvarig personal på mediebolagen så här långt. Jag tänkte att vi går in lite, det här är ju preliminära resultat ännu i och med att det här projektet i princip bara har varit igång ett litet kort tag här och ska fortsätta i 3 år till. Illustrera den här problematiken ur några olika synvinklar och vad vi har hittat i projektet så här långt. Och jag tänkte egentligen ge över ordet till dig, Heini.
kring de sakerna. Det är du som har tittat på det här i vårt projekt. Så några olika aspekter av den här problematiken just nu när det gäller diskussionsklimatet som du har sett. Ja, alltså situationen är ju långt ifrån hopplös. Det är ju liksom, och det är ju jättepositivt. Men det finns några utmaningar där. Och en av dem är det att det finns vissa ämnen eller vissa teman som verkar alltid väcka debatt. Det som oavsett har man fått debattera det ett år sedan eller bara förra veckan, lockar ändå liksom människor till att diskutera det. Och på ett sätt kan man ju tycka att det här är jättebra. Det betyder ju att ämnet är aktuellt, det väcker känslor, det väcker tankar. Men problematiskt här är det att den där debatten verkar stampa på ställe. Det kommer inte kanske nya synvinklar, det kommer inte nya tankar eller idéer. Det blir inte klokare på det här ämnet. Så det är en utmaning. Och samtidigt som det finns de här ämnen som nästan alltid väcker debatt, så finns det många ämnen som gärna skulle få väcka debatt, men som sällan gör det. Och till exempel ämnen som berör unga skulle de här mediebolagen gärna se debatteras mera, och just av unga läsare. Och det här kopplar då till en annan utmaning som finns, och det är det att det oftast verkar vara de här samma smågrupperna som debatterar med varandra. Och det som det leder då till är att den här debatten lätt blir ensidig och icke-representativ, eftersom det är många röster som inte kommer fram. Det sen igen kan bli problematiskt om någon tolkar den där ensidiga debatten som den allmänna åsikten i samhället om det här ämnet. Mm. Så att med andra ord då, så man kan ju fundera kring hur representativ den här diskussionen är. Tanken med att ha en sån här diskussion är ju förstås att den ska kunna reflektera någon form av vad publiken tänker som helhet, men att helt klart så verkar den inte göra det idag då. Ulrika, ni då, vad tycker du om de här utmaningarna som Heini pratar om? Känner du igen dem, eller är det något helt annat som ni ser hos er? Nej, och vi har ju förstås också varit intervjuade i det här projektet, så det här är ju precis de utmaningarna som vi har. Det vill säga att det är vissa artiklar och vissa ämnen som väcker jättemycket debatt. Och det är då till exempel nu coronan, pandemin, vaccinsfrågor, energi- och klimatfrågor, och typ vargar, rovdjur väcker mycket, mycket debatt, och typ köttkonsumtion är också sådana frågor som väcker mycket debatt. Och det är just de här frågorna där det kan lite, om man säger, spåra ur, eller där debatten kan bli lite hetsk eller het. Så det har vi ju då märkt. Och sen för den andra saken också, att vi vet ju att det är en väldigt liten grupp bland vår publik som är med och kommenterar och debatterar. Det känner vi ju till. Så det är absolut, de här utmaningarna har vi. Så i princip mer eller mindre nästan exakt vad Heini sa här då? Ja, precis. Ja. Mm. Ja. Så, hur var det med det här med unga då? Alltså att för det var ju också en sån sak som Heini lyfte fram här, att gärna skulle man vilja få med unga mera i diskussionerna eller teman som har att göra med unga. Hur ser ni på den saken? Ja, om man, de strategier som vi har haft då lite för att liksom styra debatten, förutom att vi modererar, och det ska jag säga att det tar ju hemskt mycket tid också att hålla på och gå igenom de här kommentarerna. Mm. Så det som vi gör nu är att vi har stängt vissa artiklar, eller egentligen har vi så för tillfälle att den här default-inställningen på artiklarna är att de är stängda, och sen väljer vi att öppna, så det är liksom ett aktivt val att öppna artiklar för debatt. Och just för att få med mer unga i debatten så där väljer vi kanske sådana ämnen som vi tror kanske kan intressera en yngre publik, och öppna dem för debatt. Mm. Sen vet vi nog, vi hade till exempel på vår redaktion då i Österbotten hade vi en artikel som handlade om mobiltelefoner i skolan, det vill säga att kan en lärare beslagta en mobiltelefon under lektionen eller inte, och behöver de här eleverna få använda mobiltelefonerna? Och det väckte jättemycket debatt. Vi hade, för oss liksom, det var 73 kommentarer, och det är ganska mycket. Mm. Men där märker man ju nog också att en del av de här våra så att säga standarddebattörer är gärna med där då. Om de inte får debattera varje så kanske de gärna vill debattera mobiltelefoner. Och sen kan det också vara under vilket ämne som helst kan någon börja skriva om vaccin eller så. Att man liksom passar på att försöka få in sina åsikter där då, om man inte liksom får väl debattera sina favoritämnen. Ja, okej. Okay. Så det ja. Finns alltså med andra ord också det här med att det är samma människor som kanske kommer in oberoende av tematik, men man debatterar bara för att man ska få debattera. Precis, ja. Och naturligtvis, jag menar, det är ju viktigt att alla ska få sin röst hörd, och om man följer vår kommentarspolicy och man håller god ton, så givetvis vill vi liksom inte heller utesluta någon. Men som sagt, det som vi ville kanske egentligen att få med de som de vars röster vi inte hör, så skulle vi då gärna vill ha med också. Mm, mm.
Och om vi går vidare då till nästa steg av vad vi tänkt prata om idag här, alltså några såna här tankar om hur man skulle kunna lösa de här utmaningarna som vi har pratat om nu då en liten stund. Så som sagt, så vi håller på ännu och samlar in fler intervjuer och jobbar vidare det här, men att några såna här lösa första förslag som har vi ju fått så här långt också i diskussionerna vi har haft då inom projektet. Så att Heini, om jag byter slide här så får du berätta lite om dem också. Ja, jag har faktiskt lyft fram här två olika såna här just preliminära tankar som skulle kunna hjälpa med det här som just Ulrika också talade om. Och jag har som sagt gjort de här intervjuerna med såna som ansvarar för strategin och innehållet, och det här är många som jag talar med har lyft fram den här vikten att ha en journalist närvarande i diskussionen. Ofta blir det ju så att när journalisten har skrivit sin artikel och publicerar den så låter man människorna diskutera ämnet för sig själva. Men nu då, vad om man skulle ha en journalist där på plats efter publiceringen? Den personen ska vara där, kanske svara på frågor och bara delta i den här diskussionen. För att det skulle kunna ha dels en lugnande effekt på den här debatten, den ska hålla den från att spåra ut och kanske också hålla den här tonen saklig om det skulle då verka vara någon som blir lite upprörd. Det var just i en av de här intervjuerna som jag gjorde så kallade personen det för att integrera dialogen i produkten, som då skulle betyda det här att man skapar en dialog mellan läsaren och journalisten. Så det är en lösning, även möjlig lösning. Men en annan lösning, och det som vi också talar om redan, det är att mediehusen har ju möjligheten att välja att vilka artiklar de väljer att ha den här diskussionsmöjligheten i. Och här skulle man kunna tänka det där att genom att noggrannare ännu välja vilka ämnen man öppnar för diskussion och vilka inte, så skulle man lite kunna bromsa den där debatten som lätt blir att stampa på stället och istället rikta det här fokuset till teman som skulle kunna aktivera kanske just unga att debattera, säg fast en artikel om ungas hälsa eller studielivet. Och det här skulle då kanske hjälpa med att göra de här diskussionerna och debatterna mer mångsidiga och också representativa. Mm. Så både det där ännu klarare strategier för vilka ämnen där man tillåter diskussioner och fundera ännu mer på det, och sen också det här med att i större utsträckning försöka få journalisterna själva att vara med i diskussionerna efter att ens innehåll har publicerats då. Det här låter ju som fina tankar och fina ord, och lite vad du är inne redan Ulrika på den saken också, men att hur låter det här? Är det här någonting som du tycker är görbart i praktiken, eller är det fina ord som sen inte går att tillämpa sen om du tänker riktigt på redaktionsgolvet hos er? Ja, i viss mån så är vi nog med på det viset att vi har då varje dag en person som dels mellan 9 och 5, och sen då också en kvällsare som vi kallar kvällswebbaren som då jobbar till 10 på kvällen som sköter våra webbsidor och också modererar kommentarerna. Så den personen går nog ibland in i kommentarsfältet. Det kan vara någon som skriver varför tar ni inte in min kommentar, och då kanske man kan gå in och säga, man har bara en signatur, så kan man gå in där och skriva till signaturen, den och den vill jag säga att din kommentar så bröt mot våra regler och du måste liksom kanske uttrycka det mer sakligt. Eller sen, egentligen mycket av det vi också raderar eller tar bort, förkastar alltså, så det är folk som inte håller sig till sak, och då kanske man uppmanar folk också inte bara att hålla en god ton utan också att säga att debattera ämnet. Till exempel om det handlar om mobiltelefoner i skolan så då kanske man inte ska debattera vaccin, och då kan man liksom förklara det då. Men vi går nog in, och sen kommer det ganska mycket frågor. Det är någon som säger att men finns det siffror på det här? Och sen kan vi gå in och säga att ja, tack, det var liksom ett bra tips, det kan vi undersöka vidare. Det kommer ju också bra saker i det här kommentarsfältet. Att folk som har en fråga och ett tips om hur man kan gå vidare på en artikel. Så det försöker vi göra, men sen att man tänker sig att man ska ha den där redaktören som har skrivit artikeln hela tiden närvarande. Men redaktörer har ju också förstås arbetstid, att man kan inte, liksom, det är inte rimligt att säga att en redaktör ska hålla på klockan 10 på kvällen och vara där i kommentarsfältet och svara på frågor om arbetstiden har varit mellan 9 och 5. Och sen är det också en resursfråga. För en liten redaktion så betyder det att en journalist som har jobbat med en sak kanske måndag, tisdag, har börjat jobba med en ny grej på onsdag och är kanske ute på fältet och gör intervjuer. Så det kanske inte riktigt möjligt att den personen är närvarande heller. Men däremot har vi den här själva moderatorn då, den här som webbredaktören. Den personen kan ju vara närvarande i kommentarsfältet under
under arbetstid. Just det. Men ändå förstås relativt små redaktioner, särskilt på regional nivå, och vi fokuserar kanske mest i projektet och i den här diskussionen också på regionala redaktioner. Så det innebär också att det finns inte många resurser som helst att ta till, om jag förstår det hela rätt. Nej, men så är det ju, men vi gör ju vårt bästa. Mm. Men ännu får kommentera det som Heini sa, just om det som vi gör då också nu allt mer, att vi försöker välja väldigt noga vilka artiklar vi öppnar för diskussion för att få med unga. Så det är ju bra, men sen kanske jag tror att det kanske inte ändå leder till att vi får, att det kanske inte är ungdomarna som så mycket debatterar till exempel mobiltelefoner i skolan på vår webbsida, för ungdomarna rör sig kanske på andra plattformar. Det är ju vår stora utmaning att nå dem, därför att de kanske är på Snapchat och de kanske har sina, jag vet också lite äldre ungdomar har mycket WhatsApp-grupper och det är TikTok och ja, så det kanske det är vår utmaning att försöka ta hem dem till våra plattformar. Det som vi ju gör nu just på webben, på till exempel hos oss och också Svenska Yle och Yle Allmänhet, är att vi försöker också ta de här formaten som finns på sociala medier. Vi har till exempel ett format nu som heter Kort Story, där det är ganska liknande ganska mycket på Instagram, att man har i alla fall format där ungdomarna känner igen sig. Så det är ju en sak. Och sen också förstås att vi helt enkelt i intervjuskedet, att vi tar med, vi väljer ungdomar som vi intervjuar och försöker få deras röster med än då vi gör den här jotton som vi säger, då vi gör det här inslaget eller den här reportaget eller den här nyheten. Mm, att få in dem åtminstone då i ett tidigt skede, så då kanske man breddar det hela på det sättet också. Men sen är det ju en utmaning som vi alla vet också, det att för mediebranschen och alla andra branscher som jobbar med kommunikation idag, tekniken utvecklas så snabbt, det går så snabbt framåt, så att så fort man har hunnit lära sig hur man ska bete sig i ett socialt medium eller liknande, så kommer nästa att komma in, särskilt när det gäller ungdomar och sådär. Hörni, på tal om att få in folk i diskussionen, så får vi väl konstatera att vi har pratat på en bra stund här och tiden rinner iväg, så det betyder också att jag tänkte att vi tar och egentligen inte pratar så mycket mer om resultaten från den dialog på det sättet här vi som sitter på scenen, utan öppnar upp för några frågor från publiken, om det finns några frågor här i gänget. Så att var så goda nu och var inte blyga, utan ställ gärna några frågor här de här sista minuterna som vi har kvar innan det är dags för nästa presentation. Och sen, finns det några frågor där ute? Var så goda. Nu vet jag inte hur det ser ut i streamen, men att om ni ser också bilden av publiken här, men att alla tittar åt alla andra håll förutom just på mig nu, så det jag får väl kanske tolka det som att det inte finns så där jättemånga frågor. Hur är det? Är det någon som har en fråga här? Nej, det verkar vara ganska så tyst då. Jag undrar då om jag får ställa en sista fråga då kanske till dig, Ulrika, innan vi tar och avslutar då. Du var ju inne på det här med att det är resurskrävande om man inte kan kanske ha den här enskilda journalisten, eftersom man har arbetstid och man måste så att säga åka hem då allt emellanåt också och inte kanske förväntas jobba hela tiden. Men den här riktigt negativa sidan av de här online-diskussionerna, så den tar ju ändå plats också till en viss del utanför mediebolagens egna ramar. Det rörde sig via Facebook, där många journalister förstås är med också som privatpersoner och sånt. Har ni hurdana strategier eller hur tänker ni kring den typen av negativt innehåll, hot och hatprat och sådana saker då som finns? Eller är det mer kanske på en allmän ylenivå som den typen av strategier för så diskussioner? Alltså, vi har ju en sociala mediepolicy och det gäller också hur vi själva beter oss i sociala medier. Men du tänker mer nu liksom på ifall det riktas negativa attityder och hat mot journalister via sociala medier. Exakt, ja. Ja. Jag kan ju säga naturligtvis, vi har ju då en säkerhetsavdelning som man ju i värsta fall kan koppla in. Och är det någon som har blivit utsatt för någonting, så försöker man kanske ordna någon debriefing. Det har jag varit med om att ordna en gång. Och jag kan säga att jag tror jag vågar säga vad det gäller. Det gäller då det här fusionsfrågan Vasa Korsholm för ett par år sedan, och den var ju väldigt het, och där var det ju så att våra journalister utsattes nog. Det var då, ska vi säga, de här mest, vet man kan, vad man ska, de här som hade de starkaste åsikterna kan man säga i båda grupperingarna, hade för sig att vissa journalister hos oss var för en fusion, och sen de här liksom i motsatta lägret hade för sig att samma journalister var mot en fusion.
Och då tänkte jag, då har vi varit säkert ganska neutrala i vår rapportering, vilket vi försökte vara, men där kom det faktiskt en hel del. Sen är det vaccinfrågan, och där har jag väl själv också varit lite i skottlinjen på det viset att det är några enstaka personer, men som har en stark åsikt eller en stark övertygelse, och det får man inte heller liksom på det sättet. Det måste man respektera också. Att det finns en oro hos de här personerna, och de är väldigt rädda för till exempel vad vacciner kan ha för följder. Och jag har liksom fått telefonsamtal, och också via våra sociala medier, via vår inbox, alltså Messenger, så kommer det. Mm. Och jag har liksom fått höra att om jag inte släpper fram dem och liksom till exempel låter dem berätta att 94% av de här tester, coronatesterna, visar fel, till exempel, vilket vi vet inte hur det stämmer. Vi försöker följa den etablerade vetenskapen. Men då är det mitt ansvar att jag ska veta att jag har ett ansvar för ungdomar, för människor i det här landet, om jag inte låter dem som har en annan åsikt komma fram. Så att sånt kommer ju förstås så. Så att, men ganska, inte är det väldigt ofta inte. Alltså det är ändå ganska sällan som det kommer den riktigt starka hatet mot oss, utan främst är det liksom de debattörerna som är liksom arga på varandra och kanske osakliga mot varandra då. Ja, och det är väl journalistens roll har väl alltid varit också till en viss del att vara den som är i mitten där och försöka hantera det här när olika debattörer av olika slag då försöker balansera mellan varandra och hålla och försöka hålla sig neutral där i mitten, men att många gånger så blir det väl kanske det där att man hoppar på budbäraren också, så att säga. Många dimensioner som vi skulle kunna diskutera vidare kring här, och det är väl tur då att vi har 3 år kvar i det här projektet, så att vi får fortsätta diskutera, åtminstone forskarna emellan och tillsammans med våra samarbetspartner då. Nu tror jag vi ska stänga ner den här diskussionen här då, så det blir lite tid kvar åt nästa diskussion att ställa i ordning här, så att vi får tacka för den här diskussionen då. Kul att så många var här och lyssna på oss, och är det någon som vill ha något mer information om det här, så ni vet var vi finns. Där finns också kontaktuppgifter, så det är bara att ta kontakt då. Men nu tackar vi för oss. Så här. Tack, tack. Tack.